Jag ska beräkna talföljdens nionde tal. Så det här är det första, andra, tredje, fjärde, femte. Det sjätte då ska jag minska med tre till här. För minskningen är hela tiden tre. Så här då så får jag minus två. Och så sen ska jag minska med tre till. Då får jag minus fem. Minska med tre till. Så får jag minus åtta. Och så sen minskar med 3 till så får jag minus 11. Och det här, det är det nionde talet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Så svar här då. A9 är lika med minus 11.